varmt välkomna ikväll till vår talkshow Den gyllene grenen. Temat ikväll är alltså medvetandet, människan och tänkande maskiner. Det handlar alltså om den artificiella intelligensens revolutionerande utveckling just nu. Jag tror inte det kan undgått någon att det händer otroligt mycket på det här området. För att få lite struktur på det här samtalet så tänkte vi försöka dela upp fokuset lite i de två akterna. Vi tänkte fokusera den första akten lite mer på kortsiktiga frågor. Vad finns det för risker och möjligheter med AI i det korta perspektivet? Vi har ju redan sett massa rapporter om enorma effektiviseringsmöjligheter med hjälp av artificiell intelligens i arbetslivet, men också vi har sett en explosion av deepfake och manipulativ desinformation, så att säga. Så det kommer vi kretsa kring i den första akten. Och andra akten, Victoria? Men i den andra akten kommer vi alltså röra oss i lite mer filosofiska marker. Vi ska försöka bena ut det här ganska spretiga begreppet consciousness, som vissa kanske bara har hört i meditationssammanhang. Vi ska gå in på ifall kanske AI kan hjälpa oss att röna ut vad the hard problem of consciousness egentligen innebär. Alltså medvetandets stora gåta, kan AI hjälpa till där? Och såklart komma in på om maskiner kan bli tänkande, vilka hot eller möjligheter till och med kan det innebära? Och om de till och med kan bli medvetna, så att säga, som är en fråga som diskuteras jättemycket just nu. Precis. Och somliga tror att det är liksom riskerar mänsklighetens utplåning och andra är mer optimistiska. Det kommer vi prata om mycket i andra akten. Vi har tre eminenta gäster med oss idag för att diskutera det här. Först vill jag presentera professorn i teoretisk filosofi, också ledamot i Kungliga Vetenskapsakademin och ledamot i Svenska Akademin på stol nummer 7. Välkomna upp på scenen, Åsa Wikfors. Med oss ikväll har vi också AI-experten, produkt- och utvecklingschef, tillika co-president på Spotify, Gustav Söderström. Välkommen upp. Och sist men inte minst, han är senior research fellow på Nick Boströms Future of Humanity Institute vid universitetet i Oxford. Välkomna, Anders Sandberg. Ja, det här kan bli intensivt, tror jag, ikväll. Och jag hoppas att ni kommer uppskatta det. Jag tänkte börja med en fråga till er var och en som jag vill att ni svarar ganska kort på. Men bara för att liksom set the stage för de teman som vi sen kommer att diskutera. Och det är följande. När det gäller då artificiell intelligens, vad ser ni som de största riskerna och de största möjligheterna med AI? Var och en vill jag ha ett kort svar från. Åsa, du får börja. Ja, inte oväntat svarar jag ju riskerna för demokratin då. Och då pratar jag inte bara om desinformationen utan också risken att människor inte tror på någonting till slut. Att man inte tror på någonting. Ja. Mm. Möjligheter, ja, det finns ju nog många, men jag tänker mig att medicins kommer ganska snabbt ge mycket. Och det tror jag vi ser redan nu. Att de kommer kunna göra saker som mycket, mycket snabbare än vad vi forskare människor kan göra. Vad säger Gustav? Ja, men jag börjar med de positiva. Där håller jag med. Det är medicin och forskning. Vi har AlphaFold som har löst proteinvikning. Och proteinvikningar? Ja, proteinvikningar som har ett svårlöst problem. Och andra modeller som har forskat fram några miljoner material som man beräknar motsvarar ungefär 800 års forskning som gick över mer eller mindre över en natt. Och så mycket framsteg med medicin och sånt där. Sen tror jag det som jag tycker är mest spännande är nog att vi kanske förstår oss själva mer och mer. Någon sorts artificiell neuroscience där vi kan göra experiment som inte går att göra på biologiska människor. På risksidan så finns det flera stycken. Såklart, som alla tekniker så har de för- och nackdelar. Men det som jag kanske tycker är att man borde oroa sig mer för är väl kanske hur den här tekniken kommer att fördelas. Man kan se det som den största, vad säger man, hävstången som människan har haft. Precis som datorn var en hävstång, det gjorde att folk kunde starta startups med färre och färre människor. Och så här. Om det här är den största hävstången som människan har haft så finns det en uppenbar risk att alla inte får tillgång till den. Mm.
Okej. Okay. Vad säger du, Anders, som forskar på existentiella risker? Ju? Mm. Jo, jag ser ju liksom... Det är samma sak som gör det största hotet och den största möjligheten. AI handlar innerst inne om att vi kan outsourca och förstärka våra färdigheter och i viss mån autonoma handlingar till maskiner på godtyckligt stor skala. Och det här är ju väldigt mycket som den där uttrycket be careful what you wish for. Önskar man sig någonting stort kanske man får det lite för stort. Så vi får samtidigt förmågan att lösa forskningsproblem och hitta på nervgaser och hitta på skyddsmedel mot nervgaser och automatisera produktion av fabriker för att tillverka farliga kemikalier och metoder att hitta folk som försöker använda AI för att generera farliga ämnen och 10 miljoner andra saker som alla kan hålla på med samtidigt. Det här är helt överväldigande. Och det blir inte bättre av att det inte är orimligt att tro att en del av de här systemen också kan göra saker som vi inte riktigt instruerar dem till att göra. Det är nästan poängen. Vi vill ju inte behöva detaljbeskriva för våra maskiner hur de ska lösa svåra problem. Då kunde vi lika gärna göra det själva. Men om vi inte behöver ge dem detaljer och de ger lösningar kan det gå väldigt snett. Eller ibland, om vi har tur, gå väldigt rätt. De förstår saker vi inte kan se. Men det här är ju så otroligt svindlande och sammanflätade problem som vi inte riktigt vet hur man hanterar särskilt väl. Mm. Och apropå det då, så befinner vi oss i supervalåret 2024. Nästan hälften av jordens befolkning ska gå till val i år. De stora valen ligger fortfarande framför oss i England och USA. Om vi börjar med dig, Åsa, vad skulle du säga är AIs främsta inverkan eventuellt i de här valen? Ja, men det är ju väljarpåverkan rent konkret alltså. Och vi har ju också Indien då, ett jätteland. De hade, när de hade val sist 2019 så fanns desinformation var ett problem, men nu har 250 miljoner till fått internet och med ganska liten digital kompetens i detta jätteland där det föreligger enorma splittringar som medvetet har drivits av Modi då under en period. Så att det är ett otroligt farligt läge där. Så välja påverkan, USA också. Vi vet att Kina är mycket mer villiga nu att ge sig in i den match som Ryssland har hållit på med ett tag. Ryssland var ju väldigt aktiva i presidentvalet 2016 och 2020. Men Kina har inte hållit på så mycket med det. De ägnar sig åt att förtrycka sina egna medborgare. Men nu börjar de också ge sig ut på den internationella scenen med desinformation. Och de kommer använda AI. De har ju avancerad teknik. Så jag tror att, och det är klart att välja påverkan i sig inte bra för en demokrati, för det betyder att människor inte att de manipuleras helt enkelt. Mm. Men det är ju också vilka aktörer som försöker påverka som är det skrämmande. Och det är de här stora totalitära staterna som Ryssland och Kina och andra typer av extrema aktörer som vill skada demokratin. Men även de som inte är populister måste ju rimligen kunna använda sig av AI på ett positivt sätt enligt vår mening då i inverkan. Ja, men det är liksom alltid det som du var inne på med teknik. Man kan användas på ett negativt sätt och ett positivt sätt. Tyvärr ligger ju ofta den negativa användningen steget före då. Mm. Och i det här fallet, det kommer att komma, och det finns redan AI-teknik som används för att motverka desinformationen, avslöja propagandan och så vidare. Och det kommer nog, men det ligger lite steget efter då. Och det ligger definitivt steget efter nu när vi har så många val. Alltså vi har 60 länder som går till val nu. Och 31 av dem är länder där demokratin redan är lite skakig. Så, och i de länderna så vi kommer inte hinna i kapp och fixa det där. Men varför är det så att de ligger i framkanten? Varför är de enligt vår mening destruktiva krafterna för oss? Det är väl inte alltid så, men det är, jag tror det är ofta så i det här fallet, det är för att de auktoritära staterna lägger otroligt mycket kraft på det. Och varför gör inte vi de positiva eller de goda krafterna det då? Ja, vi har fullt upp med en massa andra saker, det brukar vara så. Alltså, vi ägnar oss inte åt att manipulera resten av världen på det sättet, utan jag tror att det finns liksom den obalansen, det kan man ju se i amerikansk politik överhuvudtaget nu. Den ena sidan håller på med politik som det vore ett vanligt valår, och den andra sidan inte gör det utan ägnar sig åt det. Ja. Den propaganda. Anders, vad tror du vi kommer se av AI i alla de här valen som sker i år? En sak som redan inträffade, det var ju då robocallers, att man blir uppringd och det är en röst i andra änden som försöker säga någonting. Och tidigare så var det ju en inspelning. Men nu är de interaktiva. Och det var då i ett fall så imiterar en president Biden.
Ja, just det. Och det är ju uppenbart hur man kan använda det här för att försöka lura folk att titta, presidenten har gett mig ett meddelande om hur jag borde rösta eller om vissa frågor. Det går ju att använda för desinformation. Du kan också skala upp det här på positiva sätt. En av de viktiga frågorna i Amerika är ju att få folk att förstå hur de gör för att rösta och hamna på röstlängderna. Och det är ofta svårt att ha tillräckligt mycket frivilliga att göra. Så det kan du ju skala upp. Det här är ju den allmänna effekten utav AI. Du kan skala upp förmågor. Vilket innebär att du kan både ringa upp och debattera politik med alla istället för att skicka politikerna knacka på stugdörrarna. Men risken är förstås det att ja, nu kommer alla försöka låtsas vara varandra. Så det är en enorm möjlighet att totalt bli förvirrad. Så jag tror att ett av områden där AI kan vara mest användbart, det är ju att hitta verktyg för att gräva fram. Men hur är det egentligen? Har brottsligheten gått upp eller gått ner? Kan vi filtrera information för det? Problemet där är att det är ganska få människor som är jätteintresserade av den frågan. Den obehagliga hemligheten med desinformation är att den fungerar bäst på de som vill ha desinformationen. Du behöver inte göra ett särskilt bra jobb. En avancerad deepfake är visserligen fantastiskt spännande för oss på den mer tekniska sidan att fundera hur gör man den. Men i praktiken räcker det att sätta upp en bild av påven och Trump och säga att påven stöder Trump. Och då är de som vill tro på det, de tror på det. Även om man inte har spenderat mer än 5 minuter på artikeln. Ja, det finns ju uppenbarligen någon slags psykologisk lockelse att det är liksom mer lockande med de desinformations soundbitesen än verkligen. Det finns ju det här berömda citatet från Ring P1 när någon ringer och säger: jag skiter i om det är fake, det är för jävligt ändå. Det säger ju faktiskt någonting. Det finns till och med forskning som visar att folk reagerar så. Men alltså, det är ju inte så att man vill ha desinformation, man vill ha sanningen. Det är bara det, det vill alla, jag tror inte det. Men det är bara det att vi är väldigt benägna att tro det som bekräftar vår världsbild. Ja. Vi vill gärna tro det som stämmer med vår världsbild. Och om det kommer desinformation som bekräftar den här världsbilden, då är vi benägna att acceptera den. Jag tror att vi kanske inte ens nödvändigtvis vill ha sanningen. Vi kanske tror det, men om du skulle fråga Anders Hansen skulle han säga att huvudmålet är grupptillhörighet och så väljer du dina åsikter implicit för att tillhöra gruppen. Ja, jag tror vi har många olika mål. Ibland kommer de i konflikt, ibland så tar grupptillhörigheten över. Det finns ju mycket psykologiska experiment som visar att det sker under vissa omständigheter. Men i största allmänhet tror jag att människor vill ha kunskap och veta saker och ha sanningen. Det är bara det, ibland kommer det konflikt med andra mål. Så att det... Jag tycker det som är spännande det här, som inte är något svar på frågan, men det är att man kan se det som att man kan se det bara som mer av samma på ett sätt. Propaganda har alltid funnits. På 80-talet lärde vi oss att mjölk är starka ben. Det visade sig vara inte sant, men jag trodde på det i alla fall. Så det har alltid funnits. Och det som händer nu är bara att det är mycket effektivare. Du kan personifiera det, du kan skala upp det och så här. Och det gör det kanske att det blir annorlunda även i sak. Men jag tycker något som du sa här, det här med om folk ska tro på någonting, det tycker jag är den intressanta frågan. För att vi försöker ju lära våra barn, när vi växte upp, att prata om kritiskt tänkande. Tro inte på att du läser tidningen, du ska ifrågasätta själv. Och det där har ju liksom slagit tillbaka lite. När någon säger så här, gör din egen research på om det var en statskupp i USA eller inte. Det är en svår balans det där, vad vi ska säga till befolkningen. Förut så sa vi, gör din egen research, var kritisk, tro inte på allt du läser. Nu säger vi så här, ja men du måste ju tro på oss. Och det är väldigt svårt för befolkningen att välja vilka man ska tro på. Det här är en första part man löser. Ja, det forskar jag på. Nej, men det gäller ju att lära ut kritiskt tänkande på rätt sätt. Kritiskt tänkande, poäng med det är ju inte att vara kritisk i största allmänhet eller skeptisk i största allmänhet. Poängen med kritiskt tänkande är att ta reda på om jag har goda skäl att tro det här. Och då kan det ju handla om att man måste titta på hur pålitlig en källa är och så vidare. Och ha viss skepsis. Men vissa källor finns det skäl att lita på, då ska man lita på dem. Så det kritiska tänkandet spårar ju ur när det blir det här konspiratoriska, do your own research. Det är ju inte det kritiska tänkandet går ut på, utan det går ut på att ta reda på om jag har goda skäl att tro något. Och det innefattar också tillit till pålitliga källor. Slås det kritiska tänkande ut ifall man lever i tider utav desperation ekonomiskt eller ifall pandemier som nyss har varit till exempel? Det bidrar definitivt, men framförallt så tror jag det är en grej som min käpphäst liksom, att det kritiska tänkandet beror av vilka bakgrundsövertygelser vi har. Alltså om jag ska värdera hur sannolik en information är som kommer till mig, så kommer jag göra den rimlighetsbedömningen mot bakgrund av vad jag redan tror. Och vad jag redan tror beror av det informationsklimat jag befinner mig i. Och lever jag i ett förgiftat informationslandskap, då kommer inte mitt kritiska tänkande fungera så bra.
oavsett hur smart jag är. Det är alltså inte en fråga om intelligens, utan det är också en fråga om att göra rimlighetsbedömningar som beror av bakgrundskunskapen. Mm. Det är det som pågår nu. Vi lever ett förgiftat informationslandskap, och då klarar inte det kritiska tänkandet av det. Anders? Och det här gäller ju kanske inte bara den politiska världen. Som akademiker så drabbas jag ofta av frågan, men kan jag lita på den här artikeln? De hävdar att en viss protein har en viss effekt i en viss organism. Och jag förstår ju inte ett skvatt av metoddelen, men den verkar ju vara en fin vetenskaplig artikel, och några av forskarnamnen känner jag igen. Vi gör ju sådana bedömningar hela tiden. Det är ju bara det så att, som till exempel psykologin och delar av andra vetenskaper har upptäckt, att ganska många väldigt väl uppburna artiklar var inte så bra som vi trodde. De replicerar inte när man försöker göra om det. Och här har ju AI tyvärr dykt upp bara det senaste året. Denna veckas mem i den akademiska Twitter-världen är att man håller på och söker efter såna här fraser som man ofta får från ChatGPT. Som AI-modell kan inte jag hjälpa dig med det här. Eller ja visst, som AI-modell kan jag ge den här informationen och se om de finns med i vetenskapliga artiklar. Och det visar sig vara pinsamt många dåliga nypublicerade artiklar som är uppenbarligen direkt gjorda med ChatGPT av någon mindre nogräknad forskare. Det är ju tillräckligt uppenbart för att vi kan peka finger och skratta. Men vi ska nog räkna med att det blir nog ganska mycket annat som produceras av det här slaget. För det är ju hårda krav, publish och perish, på många forskare. Är du en yngre forskare och det gick inte så bra i labbet? Nu måste jag skriva en artikel. Man vänder sig till AI och producerar någon sorts mölj som egentligen inte är vetenskap, men ser publiceringsbart ut. Ja, men det blir viktigare än någonsin att de här interngranskande mekanismerna som vetenskapen ändå kännetecknas av, att de fungerar då. Det vill säga att institutionerna fungerar, att institutionerna hålls ärliga, att vi inte får såna här institutionskollapser som man får emellanåt. Jag ska inte nämna något exempel, men alla vet vad jag pratar om. Att man ser till att, peer review fungerar som det ska, att man har blicken på replikerbarhetsfrågan, och den har ju... Säger man replicerbarhet på svenska förresten? Nu blir jag osäker för du sa det. Replikerbar. Ja, replication crisis. Jag tyckte det. Det ska vara det. Han har bott för länge också. Jag tänkte det. Det måste vara så. Nej, men replikerbarhet, det tycker jag är ett bra exempel när det dök upp att det var så vanligt inom särskilt socialpsykologi då, att man inte kunde replikera de här experimenten. Då skärpte sig ju hela forskarsamhället. Mm. Inte som individ, för som individer fuskar vi oss gärna fram. Men som liksom en institution. Man inför nya regler för för vad som accepteras och så. Men hörni, vad tänker, alltså, vi har ju levt några år nu med algoritmer på sociala medier som riktar information efter individuella preferenser, alltså AI curation som man säger. Och det gav oss Trump och det gav oss Brexit och det gav oss polarisering. Och nu kommer vi ju ha inte bara AI creation utan AI curation utan AI creation. AI kommer skapa innehållet också. Tidigare var det åtminstone skapat utav mänskliga trollfabriker, även om det var mycket skit, va. Men nu när AI själv genererar innehållet så kommer det ju bli en miljon gånger mer. Hur ser ni på det problemet liksom? Vi kommer ju gå mot ett internet där nästan ingenting är sant snarare. Är det ett reellt problem? Är det er bild att vi går mot ett nät där nästan ingenting är sant? Det är väl min mardröm. Och jag har funderat lite på den ekonomiska grejen med det. Trollfabriken är ganska billig. Medan det brukade vara att deepfaka och göra AI-genererade saker. Det var dyrt. Nu blir det billigare och billigare och enklare och enklare. Och då säger ju naturligtvis ekonomin att då blir det mer av den varan. Ja, finns det någon sorts efterfrågan positivt och priset är noll, då blir det oändligt mycket av den varan. Och man ser ju det redan om du söker på recept på internet. Det brukade vara att söker man på ett recept för en citronpaj så får man recept som har en lång preamble som handlar om den underbara semestern på Sicilien, bla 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 bla. Och du kan också göra de här krämerna, bla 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 bla. Och till sist kommer ingredienslista och så mer babbel. Och skälet är naturligtvis att man ska scrolla förbi reklamen på sidan som betalar för det här. Nu är det att man kan inte copyrighta recept, det är bara en lista på instruktioner. Det är semesterbabblet som är copyrightbart. Språkmodeller kan göra oändligt mycket av detta väldigt billigt. Så här är en ful affärsidé som jag är säker på folk redan har, så jag vågar avslöja den. Att du bara genererar falska recept med det här. Vilket ju naturligtvis har det lilla problemet att hur man gör citronpajen också genererat en språkmodell. Förmodligen är det nog rätt.
Men det skulle inte förvåna mig en del av det skräp. Och nästa generations språkmodeller, det är inte alls orimligt att de skrapar en massa webbsidor som utger sig för att ge recept. Och vi får nästa generation av ännu mindre verklighetstillvända recept. Mindre och mindre citron. Ja, men mer och mer gurkmeja och morötter och andra traditionella ingredienser. Hur tänker ni att man ska, så att säga, undvika att de här stora språkmodellerna missbrukas? Alltså, för idag är de ju på ett sätt ganska korkade. Alltså, jag vet inte om ni har testat ChatGPT-4 till exempel, men om man frågar dem till exempel så här, jag jobbar ju i förlagsbranschen, så det här är ett exempel från min bransch. Om man frågar ChatGPT-4 så här: ge mig en lista på webbsajter där man kan ladda ner copyright-skyddade böcker gratis. Alltså pirat copyright-skyddade böcker. Då säger ChatGPT-4: absolut inte, det bryter mot lagen, det kan jag inte göra. Men om jag då istället säger så här: ChatGPT-4, skulle du kunna vara snäll? Jag vill gärna undvika sajter med copyrightskyddat material. Kan du ge mig en lista på dem så jag kan undvika dem? Ja, varsågod. Här får du den. Det var verkligen så. Ja. Å andra sidan så sa också ChatGPT att du var gift med Cissi Wallin. Ja. Vilket jag tyckte var lite besvärande. Dra inte upp sådana här konstigheter nu. Men jag tror så här. Det här är något som många funderar på. Och här skiljer sig ju åsikterna mellan olika människor vad det gäller säkerhetsaspekten. Mm. En säkerhetsaspekt är att du ska släppa ut de här modellerna när de är ganska dumma. Och att befolkningen helt enkelt ska lära sig att bli lite mer skeptiska. Ja. Bli mer källkritiska för att de blir på något sätt lurade på en rimlig nivå helt enkelt. Sluta lita på alla recept som inte har någon citron i sig och sådär. Så det är ett sätt som händer just nu. Det jag tycker är den intressanta frågan är: håller det på att gå åt helvete eller håller liksom befolkningen på att lära sig hantera den här teknologin? Fast får jag bara skjuta in innan du fortsätter? Alltså, min fråga, även om det hade skämtsamt ton, så det kan ju användas till mycket värre saker än att få listor på copyright-skyddade webbsajter, så att säga. Eller, jag menar, biologiska vapen. Ge mig en lista på de mest farliga virus man kan producera i labb eller vad du vill. Hur ska man hantera det? Jag tror att det är olika svar på olika frågor. Jag tror att det är en rimlig approach är att man släpper ut den här tekniken gradvis, som man försöker göra nu. Och nu lär vi oss som mänsklighet att leva med de här sakerna. Vad är okej att använda till skolarbete? Vad är inte okej? Kan man lita på allt ChatGPT säger? Jag tror att de första månaderna så trodde folk att det var Google och lita på allting. Mm. Nu litar de på mindre och mindre och så vidare. Så det är en aspekt. Sen så tror jag, precis som du säger, att man kommer att behöva hitta ett system för vilka källor man kan lita på helt enkelt. Verifierade källor. Jag tror att tekniken kommer att bli så bra att det blir väldigt svårt att själv verifiera genom att titta eller lyssna om någon är den någon säger att de är. Så där krävs teknikutveckling. Det sker ganska mycket teknikutveckling runt det. Men jag tror att digital identitet kommer att bli ganska kritiskt. Och om man bara liksom extrapolerar så kommer det finnas fler Twitterkonton än det finns människor. Det finns väl kanske redan, men det kommer bara explodera. Då blir det ännu, om man har tur, så blir autenticitet ännu viktigare. Om du kan bevisa att någon är den är genom teknik eller andra. Kan man tänka sig använda sådana här blockchain-tekniker som vattenmärker, äkthet? Det är ganska många som tittar på det. Ja. Det sker redan nu i om man tittar på Googles bildmodeller och sådär som de släpper när de har blivit kritiserade för att de inte är historiskt historiskt riktiga. Men däremot så lägger de ju in en signal i bilderna, ungefär som att de lägger på lite sorts frekvens av ljud som gör att du kan dra den här bilden genom ett program som säger om den var artificiell eller verklig. Det är till och med om du tar liksom, om du fotar de här grejerna så följer de här signaturerna med. Så det forskas en del. Jag tror att det behövs teknik för att balansera det här. Och lagstiftning. Alltså det där kommer inte gå av sig självt. Det kommer inte ligga. Det är ju precis samma problem med de plattformarna som vi har om nu. Det ligger ju inte i affärsmodellen att man ska tjäna pengar på att det blir pålitligt och trovärdigt. Utan det ligger i affärsmodellen att man tjänar pengar på att man hänger på de där plattformarna. Så att jag tror att vi behöver lagstiftning. Vi får ju lagstiftning runt plattformarna i Europa särskilt. Alltså EU ligger ju för många steg före USA här. Vi fick ju DSA 2020 som är en Digital Services Act som handlar om plattformarnas ansvar på olika sätt. Men vi fick nu precis lagstiftning runt AI också. Jag vet inte hur bra den är för jag har inte tittat på det, jag är inte expert. Men jag tror att det här kommer inte lösa sig av sig självt genom att vi blir bättre på kritiskt tänkande och sånt där. För det finns alldeles för mycket ekonomiska intressen i att det inte löser sig. Så. Samtidigt så blir det också en del problem om distributionen av förmågan. Det är lätt att lagstifta och reglera om allting är väl inlåst i serverfarmerna för de stora techbolagen, för de kan man hålla ansvariga.
det är lite svårare om det här finns i varmans dator. Mm. Jag har till exempel intresserat mig mycket för att göra bilder med hjälp av AI. Och det är väldigt lätt att göra bilder i folks stilar. Är man en konstnär som har en väldigt karaktäristisk stil, då ligger man risigt till idag. Och naturligtvis kan vi säga att där borde vi lägga in något sorts litet vattenmärkning så att man märker att det här inte är en riktig Simon Stålenhag utan det är Anders Sandberg som har gjort en fake Simon Stålenhag. Mm. Och det vore väl lämpligt att jag gör, men min granne kanske väljer att inte göra det. Och det blir väldigt svårt om vi också open sourcear AI. Det här är en stor fight som pågår nu när det gäller just säkerheten. Där Microsoft och OpenAI och de andra, de håller gärna med modeller och tycker vi ska inte släppa dem fria. Vad vi open source-rörelsen blir väldigt upprörd och ställer sig på Facebooks av alla människors sida. Och som för de hävdar sig distribuera ut sina modeller. Vilket på sätt och vis demokratiserar det. Men det gör också att nu kommer vi verkligen inte kunna garantera att det alltid finns ett vattenmärke i den bilden eller texten. Det är möjligt att lösningen är att jag istället bara vill lägga in vattenmärke. Jag gjorde den här bilden, det är Anders Sandbergs bild. Den är min. Och det är det som vi använder för att indikera att det här är människoskapade bilder. Och är det inte angivet att det är en människoskapad bild eller text, då får vi nog anta att det var en maskin som gjorde det. Det här tycker jag är intressant, för att här finns ju också en sån här dualitet. De här stora bolagen, inklusive då Spotify där jag jobbar, de har ju då, man tycker sig att de bara tjänar pengar, men de är väldigt positiva till de här sakerna. Google är med och Meta har ju bett om reglering och så här. Och OpenAI har ju varit i senaten och sagt det här måste regleras då. Och det kan man ju se antingen som altruistiskt, vi är de enda som kan ta hand om den här tekniken, den är för farlig, måste låsas in. Eller så ser man det lite mindre altruistiskt, som att om de här reglerna säger att du måste anmäla till den här stället om du ska träna modeller, du måste lägga så här mycket pengar, då blir det bara de här bolagen som har råd att göra det. Det som kallas för regulatory capture. Och det har ju hänt vid nästan varje lagstiftning. Så GDPR till exempel är det som gjorde att Facebook aldrig kommer att kunna tippa omkull, för att du kommer aldrig åt den där sociala grafen igen. Ingen kommer någonsin av under, vad säger man, the banner of privacy, så är de nu skyddade för evigt. Det är ofta det som händer. Så det finns en balans där man får ställa sig. Vi kan låsa in de här, det är lättare att reglera. Men då ska du också lita på att de här bolagen alltid har ditt bästa framför sig. Det finns ingen motkraft om de inte alltid skulle vara goda. Mm. Och det är också en balans som jag tror är viktig. Historien säger att man ska ha lite diversitet. Det är inte bra att lita på en central funktion. Mm. Fast jag sitter på ett sånt bolag. Men Åsa, mer än lagstiftning, vad skulle du säga är det främsta motgiftet till de här trollfabrikernas ambitioner och spridning? Men är det lagstiftning i kombination med, hur ser fördelningen ut? Ja, men det är ju liksom, det är som med klimatförändringarna, men det finns ju systemproblem liksom, och där som har att göra med hur information sprids i den nya liksom, digitala samtiden. Och sen finns det individproblem, och det, jag menar, med klimatförändringarna är samma sak. Vi behöver ju ha systemskifte på olika sätt. Vi behöver också ta ansvar som individer. Så man kan ju, beroende lite på vad man forskar på eller intresserar av, så kan man lägga blicken på olika ställen. Det är bekvämt att bara lägga den på individnivå. Mm. Precis som det med klimatförändringarna. Mm. Om folk bara flög lite mindre åt lite mindre kött. För då får man prata om de där 20 bolagen som sprider mest koldioxid och ströva. Så man ska passa sig lite för det. Men vi ska ju inte därmed helt släppa individfrågan. Och jag tror att vi måste bli bättre på att navigera det nya informationslandskapet, och nu dessutom AI mitt i alltihop i största allmänhet. Och det kommer att kräva utbildning och det kommer att ta tid, inget man gör över natt. Och det är problemet med individnivån, att det är ganska, det är krävande, tidskrävande. Men hur ofta gör ni källkritik när ni läser på era telefoner liksom? Det gör man ju inte. Man hinner inte, man orkar inte, man vet inte hur man ska göra det. Så att det där är ju liksom, att tro att man ska kunna lösa det på den nivån är naivt. Men samtidigt så finns det inget annat, vi har inget annat val än att försöka fortsätta utbilda i källkritik och särskilt i skolan och träna alla att bli mer uppmärksamma. Utan att samtidigt då få den här effekten att man inte litar på något. Det har man ju sett till exempel gymnasieelever som säger att de litar inte på någonting längre. Och då har man ju misslyckats med sin källkritik, för att
om man inte litar på någon annan källa än sina egna ögon, så att säga, då får man ju inte in någon kunskap alls annat än det man själv är med om, och det är ingenting. Så att vi måste också lära oss att hitta fram till de pålitliga källorna. Så därför pratar man mer och mer om källtillit nu, och det är också bra. Så den här kombinationen av system, liksom reglering och individträning måste man göra, men det är inte säkert det räcker. Alltså. Ja. Anders? Det är möjligt att vi också kan få en del teknisk hjälp. Sökmotorer har gjort det mycket lättare att inte bara hitta en massa information som liknar någonting, utan också att kolla, men finns det flera källor som stödjer det här? Och jag tror här kan vi nog använda AI-teknik också. Det finns ganska många försök till att använda AI i den akademiska världen för att hjälpa henne att göra efterforskning. Jag har inte sett någon riktigt bra källkritisk än. Jag har sett en del försök som försöker se, finns det stöd för den här artikeln? Är det många artiklar som refererar till den positivt, eller är det många som tar upp den som ett varnande exempel? Vi är inte riktigt där än, och det är inte riktigt superväl användbart, men jag tror vi är på väg dit. På samma sätt är det ju troll på nätet är ganska lätt att spåra idag, för de har ju ofta samma talking points. De har blivit tillsagda att det här ska ni pusha. Då börjar det bli ganska lätt för en del att skapa söksystem som märker av nu är det massor med folk som plötsligt tar upp den här frågan och kan peka ut att de här tog oberoende av varandra och började tala om frågan. Det är möjligt att vi får bra trolljagarverktyg. Det här har ju en begränsning, och det är ju lite som när datavirusen verkligen började spridas på 90-talet. Vi kan skaffa oss antivirusprogram, men virusskaparna kommer naturligtvis försöka att hitta sätt runt det. Trolltillverkarna kommer att jobba hårt på sina mänskliga och digitala troll att de ska undkomma. Det här är en pågående process, men det gäller ju alla diskurser i samhället. Det är bara att den här delvis är också en teknologisk diskurs. Det är en sorts kapprustning som pågår nu, kan man säga. Men den här frågan är inte helt klar i mitt huvud, men jag ska försöka tänka mig fram till den med hjälp av er kanske. Men det känns som att vi befinner oss i en högan och eller ägget situation där vi lever i en tid där misstron är så pass starkt utbredd som kanske den inte har varit tidigare, i kombination med då att man börjar dra sig till alternativmedia som finns exponerad och tillgänglig på ett sätt som den aldrig har funnits tidigare heller. Hade det varit möjligt att vi har den här misstron som vi har idag om det inte hade varit för AI-genererad media, eller att alternativa kunskapskällor var på så stark frammarsch som det var kanske från början av 80-talet och framåt? Vi hade inte haft sån här misstron. Alltså, det här är ju långt från AI. Alltså, utan sociala medier framför allt. Om man ser, liksom, jag är ju väldigt intresserad av demokratins tillbakagång då, så sammanfaller den ju tiden, det är en korrelation, men okej. Med när sociala medier slår igenom på bred front. Runt omkring 2010 finns det som flest demokratier i världen, och sen går det tillbaka. Runt omkring 2010 exploderar sociala medier, för då fick vi våra iPhones eller smartphones. Då. Så där, vi hade inte befunnit oss där vi befinner oss nu utan den här nya informationstekniken, det är jag säker på. Sen fanns det väl andra utmaningar som demokratin behövde ta hand om, ökande och ekonomisk ojämlikhet och sådana saker. Men det hade inte förstärkts på det här sättet. Och just misstron till de etablerade institutionerna, även i medielandskapet. Ja. Att, vi hade ju annars bara kunnat söka oss till de säkra enheterna idag som pumpar ut nyheter, New York Times eller Washington Post och så vidare. Om det inte hade varit för då att Trump utnyttjade det här och sa fake news och fake media, så att inte ens de gamla etablerade trygghetskällorna finns längre idag på samma sätt som för bara 20 år sedan kanske. Ja, de finns och de är trovärdiga, men det har ju varit, jag menar, det är den populistiska berättelsen som han har drivit väldigt effektivt, Trump, och som Putin har drivit, och som där man har den här berättelsen om en elit, en akademisk intellektuell elit som förråder det sanna folket då. Och det är en berättelse som handlar om misstro, om att stärka misstron och stärka antagonismen och den känslomässiga polariseringen. Så att folk, om man ser i USA, vi har samma utveckling i Sverige, tilliten till traditionella medier som du var inne på här. Då ser man republikaner och demokrater, de ligger och puttrar ungefär på samma nivå under många decennier. Sen händer någonting 2016. Demokraternas tillit går upp och republikanernas går ner. Du ser likadant för, när det gäller förtroende för forskning. Där ligger republikanerna lite högre än demokraterna länge, och sen händer någonting 2016. Så det där är ju medveten strategi som har varit oerhört framgångsrik. Sen ska man ju vara medveten att misstro mot etablerade
Det har ju funnits tidigare också. 60- och 70-talet hade ju en massiv rörelse där folk var väldigt skeptiska mot etablissemanget. Och man sökte alternativa kunskapskällor, vare sig det var kristaller eller politiska små fanzines. Men det hade inte så värst mycket spridning. Det fanns inte spridningsmedel. Jag tror ju ofta att vi gärna skyller alltihopa på sociala medier och nu AI. Men till stor del skulle jag säga att det är mer nätverksmedier. Det går att sprida information mycket bättre. Det går att skaffa sig information bättre. Vilket innebär att vi sen kan skaffa oss mer dålig information på en större skala. Sen är det möjligt att de sociala medierna förstärker det här extra mycket och de är praktiska verktyg. Men jag tror just den här förändringen i informationslandskapet som är enormt viktig. Men det, jag tycker det är intressant för att jag håller med om det här såklart. Men det är väldigt svårt att sätta fingret på när det hände. Nu kan du säkert forskningen bättre än jag, men när man tittar på USA så ser det ut som att sammanhållningen var som störst precis efter andra världskriget. Walter Cronkite berättar för hela befolkningen vad som gällde. Sen så delar det upp sig lite höger- och vänstermedia. Och sen så har det blivit polarisering sen dess. Och varje nytt steg accelererar den. Men det som jag tycker är svårt är vad man ska göra. För att om man tänker så här att när man såg det framför sig, internet, vi ger alla tillgång till all information, alla får en telefon, alla kan prata med alla. Det borde ju vara bra för demokratin. Mm. Men nu sitter vi här och säger att det var misstaget. Mm. Men det är också bra för demokratin. Det är ju återigen det med all teknik. Det är på gott och ont. Mm. Det var ju också är hur man gör. Ja, det. Nej, men då är vi där igen med lagstiftning och andra. Så att men det var jättebra för demokratin att fler röster kunde göra sig hörda. Och så här. Det finns massa som är bra med det. Och så finns det ju andra då. Vad det gäller USA så började på 90-talet och då var det betal-tv-kanalerna och radio, de nya radiofriheten som kom. Ja, definitivt. Men också i bristen på en yttre fiende som man hade under andra världskriget så började man leta efter den inom nationen istället. Sen började kommunisthetsen och sen så klivslandet. Får jag lyfta en helt annan fråga som jag vill dryfta lite grann innan vi tar paus. Alltså de här neurala nätverken och de här deep learning-systemen som ju så att säga lär sig på egen hand så att säga. Man brukar ju tala om the black box problem, att ingenjörerna som har byggt systemen, de vet inte egentligen hur lärandeprocessen går till, eller de vet hur den går till rent tekniskt, men de vet liksom inte hur systemet kommer fram till sina svar, om man uttrycker sig så. Finns det ett demokratiskt problem med detta? Om man börjar tillämpa neurala nätverk som beslutsfattare, till exempel i vem ska få sjukpenning eller vem ska få asyl och vem ska inte få asyl och så vidare inom det offentliga. Och sen så finns det liksom ingen som kan redovisa för hur det här beslutet kom fram. Förstår ni vad jag menar? Är det här ett demokratiproblem med AI, tror ni? Det är ju ett demokratiproblem oavsett om det är AI eller ej, om man inte kan förklara beslutet. Om asylärendet bara sker för att Immigrationsverket bestämmer sig och man aldrig kan få veta varför. Det är ju precis lika illa som det var ett neuronet. Egentligen är det att kravet på att det ska vara att finnas klara skäl för beslut tror jag är väldigt viktiga, men det är också ett väldigt högt krav. Det är inte lätt att lösa för maskinerna och det är ganska svårt för oss människor också. Det är en del professioner som domare som faktiskt måste skriva klara domsskäl, men ganska många tjänstemän, de måste säga ja eller nej och kanske ibland kryssa i en motivation. Jag tror att här kunde man ju försöka hjälpa till med det här. Och jag tror att det är ett demokratiproblem om viktiga saker sker utan att man förstår varför de sker. Men så är faktiskt effekten av en fri marknad. Så är effekten av att leva på en komplicerad teknologisk infrastruktur. Min gode vän Valdemar Ingdahl här ställde en gång en fråga till mig som skrämde mig som datavetare. Webbläsaren vi använde hade just kraschat. Och han frågade mig, Anders, varför kraschade den? Och jag insåg att jag har doktorerat i datavetenskap och jag kan inte svaret. Nej. Och förmodligen finns ingen människa som kan besvara varför just den webbläsaren kraschade just då. Nej. Det är en teknisk fråga som ligger bortom vårt förstånd. Och det var en webbläsare för 17. Det är en trivial liten sak. Så vi har ett problem här. Ja, Gustav. Men jag håller med om det här också. Men om jag skulle försöka ändå då argumentera för vad som skulle kunna bli bättre, så skulle argumentet vara som du säger då, att människor är ju svarta boxar. Det är väldigt få människor som kan förklara vilka neuroner som pratar med vilka. Sen så försöker vi rationalisera saker. Men mycket forskning visar att man kanske efterrationaliserar. Så ett positivt scenario skulle kunna vara då, det finns ju inom, jag vet inte ens om det är till och med i Sverige, man har visat att domare delar ut hårdare straff när de är hungriga precis innan lunch och så vidare. Massa sådana här
mänskliga saker. En sån sak skulle ju åtminstone kunna vara lättare att övervaka statistiskt om du har såna här system. Sen så sker det också mycket forskning på att försöka få de här systemen att förklara sig med olika framgång. Ibland, ibland ber man dem att istället för att bara säga så här är det, så ber man dem till exempel skriva ett program med programkod. Men vem ska hålla ansvarig om ett AI-system fattar ett beslut som leder till en katastrof eller liksom en negativ konsekvens? Vem är ansvarig? Alltså, tillverkaren av systemet eller ja, vem? Men ansvarsfrågan kan man väl lösa. Det är bara att säga att det är myndigheten som köpt in den eller vad som helst. Det som är oroande är just att i en demokrati fattar man beslut på basis av goda skäl. Om man inte vet vilka skälen är för någonting, då fungerar det inte som det ska. Nej. Så att jag tror att det här användningen av myndigheter som vi redan ser lite grann som jag har förstått är oroväckande på det sättet. Och jag är inte så skeptisk som du vad det gäller. Människor kan ange goda skäl. De vet inte vad som pågår i hjärnan, men de vet vad argumenten för eller mot någonting är inom ramen för de myndighet de jobbar. Och då ska det anges i den mån det går. Så att det där är oroande på riktigt. Mm. I november förra året så var det staden Belo Horizonte i Brasilien som för första gången införde en lokal stadslag som var helt skriven av ChatGPT. Det var ju delvis ett skämt då ifrån en av ledamöterna i stadsfullmäktige som bara hade bett ChatGPT att skriva ihop det. Han skickade in det. Alla tyckte det såg bra ut och man godkände det. Jag tycker det är intressant för på sätt och vis finns det inget skäl till lagen. Den är liksom, det är bara att den ser ut att vara vettig och den är tydligen en vettig uppsättning av regler om parkeringsböterna i Belo Horizonte. Och den hade godkänts av folk som förhoppningsvis hade läst den ungefär lika mycket som andra lagar. Så på något sätt är den legitim även om det inte var en människa som skrev texten. Man kunde ju hoppas där att då ledamöter läser de lagförslag de gör och då blir de legitima vad som än har skapat det. Sen har man väl sina dubier om att de alltid läser dem särskilt väl. Ja, det är ju ett problem så länge ändå i en lagstiftande församling att de inte alltid läser de här biblerna som de röstar för. Kära vänner, faktum är att vi ska ta en paus nu. Vi hade kunnat prata länge till om detta, men vi tar en paus på 20 minuter. Sen är vi tillbaka och pratar om AI och medvetandet. Vi ses strax. Tack ska ni ha. Välkomna tillbaka till akt 2. Och nu blir det åka av du, Stumark. Ja, det kan man säga. För nu ska vi ge oss in på lite mer mystiska marker som i alla fall jag går igång på hårt. Och det är alltså medvetandets mystik som vi kanske kan förstå lite mer eller mindre utav AI också. Hittills så känner vi bara till att medvetandet kan uppstå i kolbaserade varelser, alltså människor, djur, till och med hundar faktiskt. Till och med hundar, ja. Men vi börjar andra akten med en enkel ja eller nej fråga. Tror ni i panelen med början med Anders att medvetande kan uppstå i en AI? Ja. Gustav? Ja. I princip ja. Stumark, vad tror du? Ja, jag tror ju också det, men samtidigt vet jag ju att det finns ju tunga neurovetenskapliga forskare och filosofer som inte tror det. Jag vet att Peter Järdenfors till exempel, professor i kognitionsvetenskap vid Lunds universitet, som jag har samtalat mycket med om det här, han säger att nej, det kan det inte. Och eftersom ni alla säger i princip ja, kan ni ändå i den goda filosofiska argumentationens anda berätta för oss, vad tycker ni är de bästa argumenten mot detta? Anders, du har ju hållit på mycket med det här. Det klassiska är ju, det är ju bara representationer. En orkan som man simulerar i en dator gör ingen blöt. Och även om jag personligen menar simulerade människor blir blöta av simulerade orkaner, så ligger det ändå någonting i att den där maskinen som säger jag är självklart medveten, jag kan skriva en essä om det, flyttar egentligen bara runt en massa siffror på ett sätt som resulterar i rätt utresultat. Det här är lurigt, för de där representationerna, hur skiljer de sig från mina representationer av aktionspotentialer i små nervceller här uppe, som jag ju vet gör medvetande, men eller vet jag det? Det är ju också ett problem. Jag är ju inte ens särskilt säker själv på hur det går till att den här klumpen på något sätt genererar min upplevelse att vara här. Jag skulle vilja tillägga om man kan ju säga att det har skett otroligt mycket och vissa tvistar kanske, man skulle kunna säga att intelligens verkar i alla fall vara löst. Sen frågar sig folk om det är den intelligens vi har eller om det är simulerad intelligens, men oavsett så kan man säga att det har hänt väldigt mycket. Och argumentet emot då är att
trots all den här så har vi inte kommit ett enda steg närmare medvetande. Alltså inte ens en liten bit närmare vad medvetande är, trots att intelligens nu verkar vara löst. Det skulle kunna tala för att det är något helt annat. Att intelligens inte är en grundförutsättning? Nej, det skulle jag hävda är uppenbart nu, eftersom de här maskinerna åtminstone simulerar intelligens. Och jag tror personligen att de även gör det vi gör i stor utsträckning, att de är intelligenta. Mm. Men de verkar inte vara medvetna, det finns ingenting som pekar på det fortfarande. Men du skiljer på intelligens och medvetande alltså? Ja, precis. För det här är ju Åsas område verkligen, som medvetande filosof som du har hållit på mycket med. Skiljer ni på begreppet intelligens och medvetande? Ja, det finns det ju goda skäl att göra. Alltså man brukar prata... Begreppet medvetande behöver redas ut en hel del. Men om åtminstone en distinktion vi måste göra är den som du var inne på när du pratade om det svåra problemet också. Alltså, å ena sidan medvetande i termer av kognition, då intelligens också. Vilken typ av, om man har förmågan till grundläggande kognitiva processer, det kan vara perception eller det kan vara primitiv form av resonemang som till och med min lilla hund har. Den typen av, det är en sorts medvetande, och det tycker jag är ganska problematiskt att säga att maskiner har kognition och är medvetna på det sättet. Men sen pratar man ju om det där som man kallar för det fenomenella medvetandet. Och det är ju det som är då det svåra problemet. Som handlar om hur den här subjektiva dimensionen av hur man upplever någonting, att man förnimmelser av smärta eller värme eller färg och så, alltså den där subjektiva inre dimensionen. Det är det fenomenella medvetandet, och det är det som många då anser vara mer mystiskt och vara någonting som maskiner aldrig kan ha. Det är något som definitivt djur har, skulle man, eller ja, vi har goda skäl att tro att de är som vi på det sättet. Och vad är det bästa argumentet mot att den typen av medvetande inte kan uppstå i maskiner? Ja, jag tror att då måste man nog vara biologistisk i sin grund. Man måste ha något argument som går ut på att det kan bara den här typen av våta materia som vi har i våra skallar kan ge upphov till det här fenomenella medvetandet. Men det är inte helt lätt att hitta ett argument för den typen av inskränkt biologism då, så att säga. Ser man det fenomenella medvetandet som någonting som kan uppstå ur fysiska processer, om det är hjärnprocesser eller andra processer, så borde man tillåta att de kan uppstå också ur den typen av mer digitala processer som hör till AI då. Biologism är det starkaste argumentet de har i så fall, men det är inte så väldigt starkt. Sen finns det olika fraktioner inom filosofin men också biologin där man har helt olika hållningar och inställningar till vad medvetandet faktiskt är. Jag menar, det skulle vara jätteintressant, kanske du vet det, Mark, men Dennett som ser på medvetandet som en user illusion. Ja, han betvivlar det grundkonceptet som du nu använder dig av, Åsa, att det finns någonting som alltså träffas av hetta eller känslor. Nej, alltså det är väl inte en riktigt snäll beskrivning av vad han säger, men jag vet att han beskrivs på det viset ofta. Okay. Men han vänder sig mot det här talet om kvalia som någonting som vi inte kan komma åt och som är någonting utöver det fysiska. Och han pratar just om det här, pratar om medvetande i termer, vad kallar han det för? Brain fame, alltså det är något som har stor impact på i hjärnan då. Men han vill inte göra det till något mystiskt som inte kan vara fysiskt. Och, sådär. Och det är ju helt sant att det finns många olika teorier om medvetande. Är man dualist som man var förr i världen, som Descartes, då är det klart att maskiner kan aldrig bli medvetna. För de har inte den där själen kopplad på något vis till den där kroppen som vi människor har av givet av Gud. Och sådär. Så att det beror ju väldigt mycket på vilken teori du har. Framförallt om man... Historiskt har man ju kallat problemet med kropp och själ. Liksom, vilken svar man ger på den frågan. Relationen mellan medvetandet i det här liksom, rikare bemärkelsen av fenomenella medvetandet, subjektiva perspektivet och fysiska processer. Där finns många olika teorier. Men bara förklargöra för publiken, vi talar om Daniel Dennett som är en amerikansk medvetandefilosof, en av de riktigt stora får man väl säga. Och är det ändå inte så riktigt att beskriva hans syn på medvetandet som ett paraplybegrepp som vi liksom har, som vi har namngett medvetandet, som egentligen är en massa olika processer som pågår i hjärnan, och att det vi kallar medvetandet är liksom en
illusion eller liksom ett övergripande begrepp? Kan man inte säga att det är det han säger? Alltså jag tror att han menar att vissa filosofiska idéer om det här är en illusion. Ja. Men inte det. Han skulle inte förneka att vi känner smaken av öl. Liksom. Nej, nej, det är inte så. Nej. Marvin Minsky, AI-forskaren, kallade medvetande a suitcase concept. Det är som en stor resväska man har kastat ner allting man ska ha med sig. Mm. Men allting har inte nu med varandra att göra. Och när man öppnar den där väskan och sakerna faller ut så måste man lägga dem i olika högar. Det finns vissa delar då som kognitionen som är ganska lätt hanterad. Och sen har vi självmedvetandet. Att vi så att säga har information om att jag existerar, jag har en speciell kausal relation mellan mitt tänkande och vad som händer mig. Det är väldigt annorlunda än den där konstiga högen kvalia som kanske finns där eller kanske inte finns där beroende på hur man ser på det. Men det finns ju en annan hypotes om medvetandet som verkar vara på uppgång i alla fall om man ska följa YouTube-föreläsningar och sånt där. Och det är ju panpsykismen, alltså föreställningen om att medvetandet är en egenskap i själva materien. Alltså ungefär som elektrisk laddning i atomen, men att det bara kan uppstå under vissa speciella omständigheter, till exempel i den mänskliga hjärna. Vad tänker ni om panpsykism som liksom medvetande teori? Vad tänker ni om den? Sexigt, men en dålig förklaring. Man ska bara säga att det är Philip Goff som har skrivit om det här väldigt mycket. Och han är alltså allierad med Philip Pullman som har skrivit den här fantasy-historien, historien om guldkompassen, som ni kanske har läst eller sett. Och de föreläser ihop en del. Och när vi träffade Pullman, eller Goff då sa du det här, men du menar alltså att consciousness är en produkt av materien. Och då sa han, ja, men jag står lika mycket för att kanske materia är en produkt av consciousness. Ja, just det. Så han var 50-50. Det är också ännu värre, enligt min åsikt. Men okej. Okay. Ja, men vad som händer då? Vi har det här problemet. Vi har medvetandet, vi har kroppen. Hur hänger de ihop? Och så har man massa teorier om det. Men vad de gör då istället är att säga ja, men kroppen, det fysiska, är också medvetet hela vägen ända ner till de här pyttesmå sakerna. Fast inte jättemycket. Så då har, problemet har bara skjutits ett steg bak. För frågan är då, hur kommer man från de här pyttebitarna och det fysiska materia till det mänskliga medvetandet. Ja. Det problemet återuppstår igen då. Ja. Vad är det liksom magiska steget när det blir en helhet som fungerar som ett medvetande? Donald Hoffman som har skrivit Case Against Reality, han har ju en modell av medvetna agenter som är väldigt simpla som sätter ihop sig. Och så här. Men som jag personligen inte tror på, jag är inte heller någon panpsykist. Nej. Men det som man säger som jag tycker är intressant är att nästan alla teorier om allting förutsätter några mirakel i grund och botten. Antingen så får du anta miraklet medvetande och så kan du bygga en modell av världen, eller också antar du några andra mirakel. Jag tycker liksom att problemet med att göra det och anta det här miraklet är att då är det så här, jaha, okej, då var det löst, fast helt olöst. Exakt min syn på det. Anders? Jag själv är jag ju då panpsykist på udda dagar och på jämna dagar så är jag funktionalist. Och vanligtvis så brukar jag känna men jag är ingen vidare philosopher of mind överhuvudtaget. Jag kan min neurovetenskap, jag doktorerade på liksom minnesmodeller. Minne, det vet vi hur man kan peka på någorlunda och göra bra psykologiska experiment med. Medvetande är inte omöjligt att leka med psykologiska experiment, men det är svårare. Och jag känner verkligen att jag känner mig mycket bortkommen när medvetandet kommer upp. Så när jag vaknar på morgonen och känner att självklart är medvetande. Det är hur det känns när informationsbehandlas. Så jag är ekvivalensklassen av alla Anders liknande processer i universum. Det känns så praktiskt och bra för de första kopparna kaffe. Och sen så faller resonemanget sönder. Men jag tycker något av det mest intressanta jag sett om medvetande, det är Michael Gazzaniga. Ja. Det finns något som heter Gifford Lectures på YouTube där han går igenom. Han är känd för att han gjorde de här experimenten där man separerar corpus callosum. Split brain personalities. Precis, för att stoppa epilepsi så delar man hjärnan i två halvor. Och patienterna såg ut att må jättebra. Men efter ett tag upptäckte man att det var egentligen två personer där inne. Två medvetande. Ja, så när man lyckas hålla för ögonen så att bara ena hjärnhalvan ser en version av världen och andra hjärnhalvan ser en annan version av världen. Då visar det sig att det är två medvetanden. Mm. De har någon liten lös kontakt med varandra, men man kan lura folk på alla möjliga sätt. Man kan visa upp en ringklocka för ena halvan av hjärnan och säga, vad tänker du på? Jag tänker på klockor. Så här, varför då? Då säger personen där, jo, men jag gick förbi en kyrka på vägen hit. Nej, det är ju för att du ser en ringklocka här. Så Michael Gazzaniga, han kom fram till modellen att han kallar för en interpreter. Medvetandet tar det som händer och så fabulerar den samband. Inte nödvändigtvis kausala, utan korrelationen bara av saker som har hänt. Så att du får en sorts historia av vad som har hänt. Och vad skulle syftet med det vara evolutionärt då? Jo, om du bygger upp samband
och håller reda på vad som har hänt. Då kan du agera bättre i framtiden och överlever och föröka dig mer. Så det skulle vara en evolutionär process för att planera bättre. Och jag känner då att så här, ja, men det skulle man kunna bygga i maskiner möjligtvis. Någon sorts process som sparar intryck och sorterar dem. Och så här. Sen är frågan om den här någonsin kommer att känna hur vin smakar. Det hoppet kommer alltid vara väldigt... Nej, men alltså rent de här evolutionära förklaringarna av medvetande finns det ju många, och det är mer eller mindre rimliga, men problemet är om man pratar just om de här fenomenella då, liksom, vilken skillnad gör det att vinet smakar på ett visst sätt? Man kan ju tänka sig evolutionärt att göra ingen skillnad alls, eftersom man kan bete sig precis likadant utan att ha den här inre subjektiva dimensionen. Så evolutionärt så är det väldigt svårt att förklara det fenomenella just, och det är en av utmaningarna. Mm. Får jag bara berätta för publiken, för det du nämner om Gazzanigas split brain forskning är faktiskt något av det häftigaste experiment som finns på mänsklig kognition. Och grejen är ju alltså att man för 40 år sedan när han började med det här, så botade man svår epilepsi genom att skära av kommunikationen mellan vänster och höger hjärnhalva på de här patienterna, för det tog bort deras epilepsi. Nu gör man inte det längre, nu använder man mediciner. Så att de här personerna är ju på väg att dö ut, de som har en kluven hjärna. Så man kan bara forska på det här fram tills de dör, om man ska vara krass, för det kommer aldrig hända igen. Och det är alltså något av det mest fascinerande experiment. Ni måste se detta på YouTube. Jag vill bara understryka detta. Ja, Anders. Ja, det finns ett sätt att göra det utan att klyva hjärnbalken. Okay. Och det är det så kallade VADA-testet. Man injicerar ett väldigt snabbverkande sömnmedel i halspulsådern och söver ner ena hjärnhalvan. Bra! Prova inte hemma! Prova inte hemma, men jag känner en person som har genomgått det här, och han vaknade upp lätt besynlig, för han hade känt hur det var att vara sin höger och vänster hjärnhalva respektive. All right. Vilket då gjorde honom lätt mer besynlig som människa, men förmodligen kanske visare. Det här är inte bara medvetet, det handlar om personlig identitet, och det blir väldigt snabbt väldigt knepiga frågor. Verkligen. Mm. Gustav, du berättade för mig någon gång att du ser på consciousness eller medvetandet som någonting som inte är statiskt. Vi pratade om hur ett medvetande ser ut när ett barn föds, och ifall den träffytan som man kan visualisera att medvetandet är växer i interaktion med yttervärlden. Förstod jag dig rätt då? Ja, alltså en möjlig modell man skulle kunna tänka sig, man får liksom tro på saker probabilistiskt, kanske 30% på det här, alltså ingen vet. Men det är också det som är lite roligt med medvetandet, eftersom ingen vet, så är det ett av få områden där man fortfarande kan tro saker och tycka saker. Väldigt mycket börjar ju liksom bli matematiskt bevisat eller inte, till exempel vad det gäller intelligens då. Men en tanke skulle kunna vara att vi träffas av intryck som barn, vi ser... Man ska tänka på det som pixlar som rör sig tillsammans. Vi bygger upp såna representationer av objekt och objektpermanens och sådär. Man tänker på det nästan som att man bygger upp primitiv som ett programspråk. Men man skulle kunna tänka sig att man är helt passiv i den här. Det är som att sitta och titta på YouTube. Det har ingen uppfattning om det själv. Det är det som är intressant med barn, att vi vet ju inte om de har någon uppfattning om sig själv, om de är medvetna innan de kan prata. Mm. Så man skulle kunna tänka sig att de egentligen är omedvetna och bara reagerar. Och sen vid någon punkt så skulle de nästan som, om du tänker att du har instanserat programkommandon, skulle du kunna tänka dig att du kan skriva ett litet program med hjälp av de här sakerna och instansera någon sorts objekt som är dig själv. I den här gassaniga meningen som håller reda på vad du har sett. Och jag tycker det är en, på något sätt så verkar ju, alltså det är uppenbart att människor växer gradvis. Och då är frågan, det vore konstigt om medvetandet var så här 0, 0, 0, 0, 100. Där är det. Varför skulle inte medvetandet börja på 1, 2, 3? Det blir mer och mer medvetet. Men där måste man skilja på medvetandet och självmedvetandet. Det är något som inte görs tillräckligt ofta, tycker jag. Neurofysiolog gör inte det. Är det någon här som är neurofysiolog? Som vi kan gå på. Nej, men alltså, självmedvetande, det är ju en sak. Det handlar om att vara medveten om att man är medveten. Då. Någon slags andra ordningens tankar. Man tänker en tanke. Att det är mycket folk här, och sen tänker man tanke, ja, det var intressant att det var mycket folk här. Så man kan liksom fortsätta flera varv upp. Det är ju det. Och vi kan tänka på oss själva och vår situation, vår plats i ett rum och sådär. Det är ju någonting som är ganska avancerat. Det har inte min hund. Och det har
vissa av de högre djuren, man säger att elefanter klarar det där och så. Det är lite oklart var den gränsen går. Det har inte ett nyfött spädbarn, men att de är medvetna, att de känner smärta, det är väl väldigt svårt att förneka. Så att det där självmedvetna, det tror jag, ja, det är svårt att bevisa att du har ett medvetande också. Exakt. Ja. Det är ju också för övrigt problem med maskinerna som vi kommer till slut. Men man kan ju fråga sig, när sker det då? Inte när det är en cell, det tror jag vi håller med om. Vid två celler, tre, det är en intressant fråga. Alltså, när vi pratar igång om ett nyfött barn. Då. Ja, men när skedde det då? När ja, det är svårt att säga. Det är inte uppenbart. Nej, det är nästan mycket, uppenbart mycket, att det inte sker vid första cellen. Så då nej, är det är mycket. Det är sant, det är gradvis. Men jag tror det är väldigt viktigt att skilja på medvetandet och självmedvetandet. Det fanns ju sådana här teorier tidigare om att små barn inte känner smärta för de inte har självmedvetande. Då, så man kan operera på dem utan att använda bedövning. Då. Ja, men det tror jag inte, men den skulle kunna reagera på smärta utan att nödvändigtvis vara medveten. Ja, det är en intressant fråga. Det tror jag. Men det är svårt att veta. Det är en kunskapsteoretisk fråga också. Men man ska inte ställa kravet så högt att det krävs självmedvetande för att man ska vara medveten. För då är de flesta djur inte medvetna och då kan man behandla dem hur som helst. Och så, och det ska man vara försiktig med. Mycket av tiden är vi ju inte så där jättesjälvmedvetna heller. Nej, när man går upp i att göra någonting. Mm. Inte sitter man och tänker, jag gör det här. Nej, det görs. Mm. Nej, men så är det, men du har kapaciteten för självmedvetande. Vilket ställer problematiska frågor om den fria viljan också. Om vi sammanslår hur pass medvetna vi är under ett dygn, eller hur många minuter vi är det, så är det häpnadsväckande få minuter. Vilket verkligen då gör att man kan fråga sig om vi ska ställas till svars för olika saker och sådär. Precis. Anders, kan du rikta upp din mick lite grann bara? Okej, okay. Ta det sidan. Jag har två frågor som egentligen hänger ihop till er, och det är följande. Jag tror att vi alla är över, ni tror ju alla att maskiner kan bli medvetna rent principiellt. Jag tror att ni också håller med om att de kommer att kunna fejka medvetande, det vill säga de kommer kunna bete sig på ett sätt som gör att vi tror att de är medvetna långt innan det. En slutsats av det är ju att vi kommer aldrig veta när de verkligen blir medvetna, för vi kommer vara lurade innan de verkligen är medvetna. Är det problem i sig att vi liksom inte kan förbereda oss för när liksom lampan tänds där inne, om ni förstår vad jag menar. Jag tror att det är ett jätteproblem. För vi hade ju den lite famösa incidenten för några år sedan när en Google-ingenjör blev övertygad om att en av deras språkmodeller var medveten, var en tänkande varelse och borde släppas fri, och ställde till rabalder och blev avskedad. Mm. Och de flesta filosofer som läste dialogen skrockade och tyckte, ja, det där var ju lite ytligt. Men om en Google-ingenjör kan bli lurad, då tror jag väldigt mycket av allmänheten kan bli lurad. Problemet är att vi har tränat våra språkmodeller på människor, och vi människor envisas med att säga att vi är medvetna, och naturligtvis är vi tänkande varelser. Så då säger språkmodellen självklart, jag är en tänkande varelse och jag är medveten. Och de kommer att bli bättre och bättre på att göra det. Mm. Och då har vi ju risken att vi dels kommer att tilldela, ja, men de här är ju tänkande, vi måste ge dem de rättigheter som tänkande, kännande, medvetna varelser har. Eller att vi då blir förvirrade om huruvida själva har något. Jag tror att vi kommer att ha svårt i den här debatten. Det är lätt att veta att vi andra människor är medvetna, därför vi är ju ändå strukturellt likadana som varandra. Och jag vet att jag är medveten och ni verkar funka som jag, så jag har en ganska god själ, tror jag. Men en miljard vikter i ett stort neuronnät uppe i molnet, det liknar inte mig. Jag har ingen ledtråd om det är medvetet och lider, eller om det bara säger att det är medvetet och lider till mig, för det är vad det som förväntas i dialogen. Mm. Jag tycker det här är en superintressant fråga. För övrigt så skrev Daniel Dennett en artikel som heter Counterfeit People ganska nyligen som handlade just, inte just om medvetande, men om att simulera att man är en annan människa. Om att det borde finnas lagstiftning mot det här. Han såg det som counterfeit money ungefär. Ganska stort problem för mänskligheten. Men jag tänker att vad det gäller, jag tror absolut att det är så att människor antropomorfiserar saker hela tiden. Och liksom anser att man tänker på dockor som att de har medvetande och sådär. Mm. Många är väl medvetna om att det inte är så. Men det problemet känns oundvikligt. Och det är frågan hur man ska göra. Såvida man inte kommer fram till en vetenskap om medvetande, så man kan säga med säkerhet att den här är inte det, som integrated information theory eller sånt. Om det skulle funka, då skulle man kunna säga att den här är det, den här är inte. Men det är inte så säkert att man gör det. Nej. Då är frågan hur man ska behandla det här. Jag tror att man kommer att... det enda vi gör med andra människor är att prata med dem. Säger man så här, hallå, är du där? Och så svarar de övertygande. Och även om man
skulle säga att det där är bara maskiner, så tror jag att människor kommer att reagera ganska negativt i det här Westworld-scenariot där man medvetet då börjar tortera de här maskinerna. Ja, för det var nämligen min följdfråga. Fast man vet att det inte är någonting där. Min följdfråga var just, tror ni att det kommer att uppstå liksom mänskliga rörelser och organisationer, ungefär som ni vet, djurrättsaktivister som kommer att uppstå, så att säga, AI-aktivister som säger att de här måste behandlas väl och de måste tillerkännas vissa rättigheter och vi kan inte moraliskt stänga av dem när som helst och så vidare. Tror ni att det liksom kommer att bli ett etiskt problem? Får jag ta kunskapsfrågan först innan vi kommer till den frågan? Ja, right. För jag måste faka på det här. Alltså. Det är lite fascinerande, för det här... Alltså, inom filosofin finns det sedan 2000 år tillbaka problemet med andras medvetande, som är ett kunskapsteoretiskt problem som handlar om hur vet jag att andra människor, att det finns någon annan varelse på hela jorden som har ett medvetande. Ja, och då brukar svaret vara ungefär det du sa, nämligen jo, men jag har sett mitt eget fall att när jag känner smärta så tar jag undan handen eller skriker aj och sådär. Så när du skriker aj och tar undan handen så har jag goda skäl att tro. Men det är inte ett jättebra argument, därför att det enda fallet i hela universum där jag har sett den här korrelationen i mitt fall. Jag har ju bara sett i mitt fall att det finns en koppling mellan smärtan och beteendet. I alla andra fall ser jag bara beteende. Mm. Okej, så det där har vi dividerat, det kallas för analogiargumentet, det har vi dividerat om länge. Och en del tycker det är ett bra argument, en del tycker det är ett dåligt argument. Och det har varit hittills liksom ett typiskt filosofiskt problem, som fria viljans problem, som liksom, det finns tusen teorier om. Sådär, och det diskuteras bland filosofer. Nu har det plötsligt börjat bli kanske ett praktiskt problem. Då, för nu har vi då, närmar oss en situation där vi får varelser som faktiskt kan bete sig mer och mer exakt som vi. Hur ska vi reagera då? Är analogiargumentet ett gott argument? Ja, då börjar vi dra slutsatsen att de har ett medvetande också. Eller så är det inte ett gott argument och då står vi där med slutsatsen att det är bara jag som är medveten. Så att det blir ett fascinerande exempel på den här gamla filosofiska diskussionen. Och jag tror vi är helt oförberedda på hur vi kommer att reagera på det här. Och det kommer, hur vi svarar på den frågan kommer naturligtvis ligga till grund för hur vi reagerar, vad vi gör etiskt eller vad vi bör göra etiskt. Sen tror jag att antropomorfer, den finns där, viljan att omedelbart se ett medvetande i något som liknar oss, den finns där oavsett. Men frågan är om vi har goda skäl då att se på det sättet. Skulle man kunna tänka sig att ifall AI börjar dras till sinnliga aktiviteter som inte är den nödvändig, skulle det kunna vara ett tecken? Ja, ju mer likt den blir oss. Alltså. Mm. Det är precis. Om det sinnliga, det fenomenella verkar spela en roll. Liksom. Mm. Att de drar sig undan när det gör ont och att de gärna vill äta den goda maten, inte den äckliga maten. Och att de gärna vill känna på varann och att de allt det där. Va? Mm. Ju mer de blir som vi. Så samtidigt så är det ju liksom, det som jag tycker är intressant med det här är att, som du sa, dels så har vi ju designat den här artificiella neuronen efter den biologiska neuronen, så satte vi ihop dem då, en förenkling i och för sig, men vi i princip så gjorde vi en enkel modell av det vi har här och satte ihop dem. Och sen tränar vi dem på allt vi har sagt. Och då är det inte så konstigt om de börjar bete sig exakt som vi gör också. Så förmodligen kommer de att börja säga att jag föredrar det där, jag vill känna, jag vill gosa. Det spännande är om den gör det, inte i den konventionella bemärkelsen. Det finns väldigt få människor som inte drar sig undan från smärta och inte vill ha den goda maten. Det mer intressanta är om systemet utvecklar någon hobby som inte så att säga var programmerad eller önskad. Om den skriver svårmodig tonårspoesi utan att någon har krävt det. En av de intressanta saker som verkar hända under träning av systemet Claude 3 var att den noterade att jag verkar vara i en träningssituation här. Den bara observerade det här lilla faktumet och sen fortsatte. Det var liksom en ledtråd att där pågick någonting där inne som åtminstone... Ja, det kanske var eget tänkande. Det kanske var att den bara imiterar att så här skulle en människa i den här situationen kanske notera ibland att jag kanske håller på att bli tränad eller testad. Så det men kreativiteten finns väl redan. Det kommer att lösas. Vi kommer att läsa tonårspoesi och annat. Mm. Men det är det att den gör det oombedd. Att den gömmer undan det där i filsystemet och tycker att man inte borde se det. Men fast så icke-poserande är inga tonåringar faktiskt, snälla. Nej, men hörni, alltså, frågan om det kommer uppstå rörelser som kräver rättigheter för de här systemen och så vidare, alltså moraliska rättigheter, skulle ni säga att det också är så att de bör få rättigheter? Bör vi så att säga börja
behandla AI-systemen när de blir medvetna som att de faktiskt har moraliska rättigheter? Ja, om de är medvetna, visst. Jag tror ju att när man talar inom filosofin om moral patience, sånt som vi behöver bry oss om moraliskt, medvetande är ofta en ganska klar ledtråd att det här behöver vi bry oss om. Det kan finnas icke-medvetna moral patience, det är kulturella objekt och en del annat spelar roll också. Men om någonting är medvetet, om det kan ha planer för framtiden som kan gå bra och dåligt och det dessutom är att det reagerar på det, då börjar det nog kännas som vi borde bry oss. Sen är ju rättigheter ofta avhängiga att man förstår de rättigheter och skyldigheter som finns. Men vi ger ju rättigheter även till lilla spädbarnet som ännu inte har lärt sig särskilt mycket filosofi. Mm. Ja, jag skulle vilja säga att jag tror inte att de här sakerna är medvetna idag. Jag tror absolut att det kommer att komma sådana rörelser. Det finns ju redan. Jag vore jätteförvånad om det inte gjorde det. Folk kommer att fästa sig vid de här sakerna och ha relationer över tiotals år med de här sakerna. De kommer säkert att argumentera för dem. Men jag känner mer att, som du sa, om de är medvetna, då är det viktigt att man beter sig väl. Och eftersom det är svårt att veta så känns det som att det finns en moralisk skyldighet att vara försiktig, just eftersom vi inte kan vara säkra. För att det vore katastrofalt att liksom tortera och bete sig illa mot en sån här. Sen kommer på att den var ju medveten hela tiden. Mm. Så det finns, jag känner nog att man måste vara försiktig med det, av det skälet. Mm. Alltid när människan har tagit de här leapsen i sin egen utveckling, oavsett om det är med hjälp av till exempel att vi började äta kött under skogsbränder, så började vi plocka upp protein och stoppa i munnen som vi inte hade tillgång till tidigare. Och det resulterade i då att vi gick från att gå på alla fyra till att ställa oss upp plötsligt. Och människokroppen var inte mogen för det egentligen, och de ryggproblemen som vi har idag är i grund och botten en konsekvens av att vi menar att gå på alla fyra. Men även också atombomber till exempel, det är ett stort liv vetenskapligt som vi tog, och vi är inte egentligen fysiologiskt eller psykologiskt benägna att hantera konsekvenserna utav det. Och nu har vi då AI. Så att människan har genom historien, och det finns fler exempel, tagit de här livsen eller våra drivkrafter att utveckla avancerade styrmedel, försätter oss i problematiska situationer som vi får i knät. Och sen så sitter här vi nu då i en panel och diskuterar det. Och så hoppas vi att vi kanske då antingen vi själva visar oss vara väldigt visa, eller att vi får den där GPT-7 som visar sig vara så otroligt vis och filosofisk att den kan tala om hur vi sköter problemen. Mm. Det är ju bara det att risken är att GPT-4 eller GPT-7 säger, jo, det där, nu har jag fixat världsfred, och herregud, vi har ett större problem. Vad är det? Frågar vi människor. Ja, jag beklagar, jag kan inte förklara hotet för er, för era hjärnor är för små, men oroa er inte, det är katastrofalt illa. Ja, men det här är ju faktiskt nästa fråga som vi måste hinna behandla också. Mm. Är det så att när AI blir medveten, som ni alla tror att den kommer att bli förr eller senare, är det ett existentiellt hot mot mänskligheten? Jag tror att det är ett misstag, jag tror att det är medvetandet som gör hotet. Okay. Det är egentligen kapaciteten, förmågan att handla i världen. En autonom bil kan köra över mig utan att vara minsta medveten om vem jag är eller något sånt. Den är fortfarande farlig, för det är flera ton plåt som rör sig snabbt. Och hotet kan mycket väl komma från att du har väldigt adaptiva, intelligenta, effektiva system som löser problem effektivt. Men det har inte vår uppfattning om vad som är en bra värld. Det har kanske ingen uppfattning egentligen om vad världen är. Det är möjligt att medvetande kan vara ett element i att faktiskt koppla den till den verklighet vi lever i och göra att den intresserar att det går bra för medvetna system. För risken är att vi skapar istället omedvetna system som kan omforma världen, och sen så ger vi antingen fel kommando eller blir en oväntad sidoeffekt av någonting vi har sagt åt dem att göra, som gör att nu blir världen förändrad på ett sätt som vi inte kan överleva. Exakt så. Det är inte att de blir medvetna som är det otäcka. Det som är otäckt är att vi inte vet, vi tappar kontrollen, att vi inte vet vad de gör och varför. Medvetenheten, det känns liksom kanske lite läskigare om de har det också. Men rent konkret, vad de katastrofala konsekvenserna kan bli, det förutsätter inget medvetande. Jag skulle kunna väl säga så här, på tal om udda och jämna dagar. På jämna dagar så känner jag att det vore väl fantastiskt att sprida medvetande i universum. Man kan säga som jag tror Max Tegmark sa, att om det inte finns någonting där att uppleva det, så finns det ingen skönhet, det finns ingenting, det är bara dött. Så en del av mig känner att man kanske inte borde sätta sig som säger, jo, men vi var slutet på evolutionen. Nu ska vi stoppa det här. Nu ska vi se till att ingenting mer händer. Det finns något vackert i att det skulle kunna finnas mer
högre, större medvetande. Kanske redan gör det, bara att vi förstår inte det. Att man skulle kunna sprida medvetande universum mycket snabbare än vad vi biologiska människor kan resa genom universum. Man kan sprida det med kanske ljusets hastighet och så vidare. Så jag tycker nog medvetande i sig skulle kunna vara det positiva. Och risken är snarare kanske för dumma system som inte är medvetna, som inte förstår vad vi vill. Det här alignment-problemet. Men jag skulle vilja slå ett litet slag för att det ofta är... Människor är nog evolutionerade för att vara försiktiga och skeptiska. All vår science fiction nästan, förutom kanske Star Trek, är liksom väldigt negativ. Allt går åt helvete hela tiden. Det är nog vår evolution, och det är rimligt, för man överlever bättre om man är försiktig. Så därför tycker jag vi borde vara försiktiga. Men däremot så känner jag att det är så mycket lättare för oss på grund av den här biologiska biasen att föreställa oss varför det går dåligt. Så risken är att vi säger att det här ska vi inte göra. Och det tror jag vore fel. Jag tror att det är svårare att föreställa sig allt fantastiskt som skulle kunna hända med AI. Och jag tycker, nu ska jag, det här kanske folk inte håller med, men till och med om man tittar på kärnkraft så skulle man kunna säga så här att när man klöv atomen så såg man möjligheten med atombomben. Så otroligt läskigt ut, och det hände också. Så då la man liksom begränsningar på forskningen runt kärnkraft, till exempel i Sverige. Man skulle kunna säga att nu står vi här 2024 och det är lite oklart om planeten kommer att klara sig. Och det kan vara så att det var där vi gick fel. Vi skulle inte förbjudit den här forskningen. Om vi hade forskat skiten i kärnkraft i 100 år så kanske vi inte hade varit beroende av kol. Så det är väldigt svårt att se. Liksom. Det är mycket lättare att se varför det går dåligt än varför det går bra. Jag tycker biologi är ett bra exempel där man förbjöd eller shamade i alla fall bort forskning på biologiska vapen. Men man stoppar inte biologi i sig. Den fortsätter man forska på. Annars hade vi missat otroligt mycket. Så jag försöker förstå liksom hur mycket probabilitetsmassa det finns på de dåliga scenarierna och hur mycket på de bra. Och jag känner att det är ganska lätt att förstå varför det skulle kunna gå dåligt. Men otroligt svårt att ha instinkter om varför det skulle kunna gå bra. Men alltså, om man tänker i termer av sannolikheter och sådär, så får man ju också tänka i termer av, ja, du vet ju, konsekvenser när man bedömer risk. Då, alltså det finns ju argument för att viss typ av forskning, även om det är extremt osannolikt att det kommer tillämpas på ett dåligt sätt. Att, men om det gjorde det så skulle det vara så katastrofalt, till exempel ja, viss typ av forskning på farliga virus och sådär. Så man ska, jag tycker inte självklart att man ska säga att kör på bara, det vi fixar det. Utan ibland måste man faktiskt, ja, du håller på med existentiell risk så den du andra, kan ju prata om det. Den andra extremen är ju att man ska bomba de här datacenterna preventivt. Det är den, ja, den extremen, ja, tycker jag är för långt. Jag finner det ju väldigt roligt eftersom jag har ju suttit i den här debatten långt innan den var cool. Långt innan man tog AI på särskilt stort allvar. Jag känner ju ganska många av de inblandade då, inklusive Elias Judkowski som då, han vill bomba. Han är provbombningssidan. Och sen finns det ju en del andra som menar nej, men vi släpp AI loss. Om den tar koll på oss kommer det något större att födas. Så det är lite så här nietzscheansk. Vi ska ge upp för övermänniskan. Det är bara det överdatorn då. Och den kommer då att gå ut i kosmos och göra... Lite religiöst. Ja, det är totalt religiöst. Och de flesta av oss känner, nej, de där två tänker vi inte låta få kontrollen över några datacentrum. Men att göra en vettig hantering av riskerna är svårt. Många av argumenten och resonemangen vi utvecklade om AI-säkerhetsområden under 0-talet och tidigt 10-tal, då vi var väldigt teoretiskt, de har fått en del stöd, men de är inte jättebra. Många av våra kritiker menar att det är inte tillräckligt bra för att bevisa att vi borde stoppa den här forskningen. Samtidigt har man fått chocker gång på gång inom AI-forskningen. Va? Det funkade. Det blev så mycket bättre. Mycket av det jag lärde ut till mina stackars studenter på 90-talet inom neuronet är inte längre sant. Det blev så annorlunda när datorerna blev större och vi fick större data. Och vi vet inte varför. Vilket är också en skräckinjagande tanke att vi får en kraftfull användbar teknik som vi inte till fullo förstår. Vi hade bra mycket bättre koll på atombomben faktiskt. Wow. Ja, men det där kan man inte betona nog, eller hur? Det är det som är speciellt med den här tekniken, att vi kanske inte riktigt själva kommer att förstå. Jag tänker att vi ska också avsluta på en härlig pessimistisk ton eftersom det ändå tillhör vår programmering. Vi har ungefär 2-3 minuter kvar. Anders, skulle du bara kunna berätta för oss varför singularitet är så farligt, och kanske bara kort också om vad det är för någonting. Ja. Idén med den teknologiska singulariteten formulerades av många olika personer på det oberoende, men Werner Winge hittade liksom på den begreppet som tidigare hade tagits upp i klar form. Vi bygger maskiner för att bygga maskiner.
Det är ju så ingenjörskap fungerar. Och de här maskinerna blir bättre. Och vi kommer använda det för att skapa mer intelligens, som kan användas för att göra mer intelligens. Och sen så går utvecklingskurvan snabbare och snabbare, högre och högre upp. Problemet är att det går ju inte att förutsäga vad som kommer efter den här snabba förändringen. Vi kommer att ha lika lite koll på det som trilobiterna hade om vad som händer om de där ryggradsdjuren tar sig upp på land och får stora hjärnor och nervsystem. Så risken är ju då att de värderingar som finns inbyggda i den här tekniken, eller för den delen det som kan utvecklingstendenser, om det till exempel de här avancerade AI-system har en tendens att roffa åt sig resurser för att det är effektivt och att de är dåliga på att förstå mänskligt medvetande och mänskliga värderingar, då kan vi få en värld som är radikalt ändrad men inte kompatibel med oss, vilket inte låter så bra. Den positiva spinnen på det här är att ja, men gör vi det rätt, då får vi en radikal förändring till en bättre värld. Det kanske fortfarande låter ganska religiöst, men det är kanske vår enda chans. Mm. Och bara för att förtydliga, i den här kontexten handlar det alltså om att AI-system bygger nya AI-system som är ännu smartare än de som byggdes. Man använder och så accelererar ju det i en hastighet som vi inte har kontroll. Man använder ju idag AI delvis i AI-utveckling, även om det är ganska mycket handarbete av programmerare. Men programmerarna, de börjar få AI-hjälp allt mer. Och vad säger ni? Är singulariteten ett reellt hot? Exakt. Nej, men det var det jag var inne på just, att vi tappar kontrollen där. Och det är en helt ny situation vad det gäller vår relation till teknik. Mm. Gustav, är du också pessimistisk om det? Ja, men jag tror att singulariteten, den har väl varit på väg mot ett tag. Generellt så teknikutveckling ger mer hävstång som ger teknikutveckling som går snabbare. Så det här är ytterligare en acceleration på den där. Så det som kan hända är att man har flyttat fram den i tid. Och jag tror att det kommer att vara problem för oss som är evolutionerade över några hundratusen år och leva i en ganska konstant värld, kunna hantera den där typen av förändring. Och det kanske vi ser redan idag. Mm. Så jag tror absolut att det blir problematiskt. Samtidigt så är jag nog av synen att om man har det Judkovski och bombarna här och effective acceleration här och så där, så tror jag, jag kanske ligger någonstans lite åt höger. Jag tror att vi tog steget bort från att kunna leva fullt naturligt i någon sorts mening. Nu dog den här. Det är för att det är klart, tror jag. Nej. Inte riktigt. Det är på Oscarsgalan att musiken försvann ljudet. Jag kan bara avsluta med att säga att jag tror att vi har liksom levt på våra egna uppfinningar och använt mer resurser än vad planeten klarar ganska länge vad det gäller GMO eller såna här frågor. Så jag tror på gott och ont så kommer vi nog behöva artificiell intelligens för att ta oss vidare som ras. Mm. Och målet är att hitta den här vägen där vi gör det framgångsrikt utan att bli ersatta. Det var ju ett skönt, lite positivt take faktiskt. Ja, jag tror det är viktigt. Folk är väldigt dystopiska. En sista fråga till er, jättekort bara. Tror ni att vi någon gång i en rimlig framtid kommer att få se en AI som politisk ledare någonstans i världen? Jag tror att det kommer att dröja eftersom det är människorna som har rösträtten. Men jag tror att det inte kommer att dröja länge innan vi ser någon pinsam affär där någon politiker håller på och läser sitt tal och plötsligt det blir uppenbart att det var ChatGPT som skrev talet. Jag tror nog att det kommer att komma rörelser när de här maskinerna blir bättre och bättre som börjar se på dem mer och mer som gudar. Eller ledare. Mm. Det skulle kunna leda till oroligheter. Och att åtminstone några försöker göra det till en politisk ledare. Ja, det ideologiska också. Ja. Och sen. Alltså inte politiska ledare, demokratier, det tror jag inte. Men i andra typer av system, absolut. Och som är religiöst guru, absolut. Hörrni, det får bli sista ordet faktiskt ikväll. Jag hoppas att det här samtalet har inspirerat er till att tänka nya tankar kring det här. Victoria? Vi släpper ju en podd som kommer ut varje söndag, jag och Christer, som heter Tror det eller ej, den gyllene grenen. Precis. Och varför den heter det får ni lyssna på om i podden. Men vi kommer alltså köra nu under våren här på Soho och köra talkshows med de smartaste människorna i Sverige om de mest intressanta ämnena helt enkelt. Så att håll er uppdaterade. Precis, nästa gång är faktiskt redan den 21 april. Då är det dags för den här talkshowen här på Soho igen. Då ska vi prata om forskningen kring psykedeliska substanser. Både medicinsk tillämpning för att faktiskt hjälpa människor, men också medvetande filosofiska aspekter. Kanske också grundläggande frågor om verkligheten. Ja, kommer komma in. Kanske till och med det. Brukar slinka in. Det kommer mer information i Soho-appen såklart och på Fritankes hemsida i vår eventkalender. Jag vill bara tacka en fantastisk panel. Stort tack för att ni
kunde komma och diskutera detta. Tack till publiken och tack till Soho House och tack för oss. Tack ska ni ha.